Så det var här va. Jag var 12 år och jag hade gjort något bus. Så jag skulle inte få ha fest hemma. Alltså sån här hippa som jag kallar. Och då hade jag sett La Strada och Fellini på tv. Och mamma tyckte när Anthony Quinn gick ut i vattnet, hon trodde att han skulle ta livet av sig. Han går ju sen tillbaka. Men visste inte jag. Så då tänkte jag, jag hämnas mina föräldrar, jag tar livet av mig. Så jag gick ut här, det är extremt långgrunt. Det är liksom typ 300 meter ut. Jag gick ut med kläderna så här, det blir ju blött och kallt. Så efter, jag var uppe här i knäna, går ju fortfarande inte att dränka, säger jag. Så jag tänkte, nej, jag går tillbaka. Kommer jag upp hit då? Så kommer en liten pojke, så kanske 6 år, med en trädgren. Och kommer emot mig så här, allvarligt, så här, som bara barn kan vara. Eller barn kan inte vara så här liksom. Kommer han emot mig med en trädgren och säger, jag ska döda dig. Och jag blev fullständigt livrädd och bara sprang hem. Sen har jag aldrig försökt ta livet av mig. Nej, men det är otroligt långt runt här. Fel som har blivit värre. För varje gång som man får hjärtsvikt eller hjärtinfarkt så förvärras klaffelet. Till slut så är det nödvändigt att byta eller göra något emot. För annars så riskerar jag att dö nästa gång. Tjena Danny. Jag ska in och operera mig imorgon. Nej, det är meningslöst att vara nervös. Jag måste försöka vända det här till något positivt. Jag är ju en ganska rationell person. Du vet, de såg upp bröstkorgen. Så jag får inte bära någonting och jag kommer att vara ganska risig helt enkelt. Jag ska till Karolinska i Solna Thorax som mottagningen där A-ingången. Det jag är mest rädd för det är naturligtvis att dö eller att få svåra handikapp och så. Och du har ju liksom bara den här kroppen och den är ju väldigt skör. Och det är ju något som du inte liksom tänker på, för det är obehagligt att tänka på det. Hej. Hej. Stig Larsson, jag ska lägga sinne, men jag ska först till Gun för forskningen. Mm. Alltså, livet blir ju liksom mindre och mindre. För de flesta. Det krymper, du får liksom svårare att gå, svårare kanske att andas och äta. Och de flesta du känner kanske stryker med mer och mer. Så din tillvaro blir liksom, får mer och mer skugga, mindre ljus. Och då blir det också till slut din inställning i förhållande till det. Kanske till slut blir så att det blir lättare att dö. Jag hoppas i alla fall att det är så. Och då är det ju på något sätt visst inordnat. Men just när du är då, inte kanske mitt i livet, men ändå upplever du det som att du är mitt i livet, så är det naturligtvis väldigt, väldigt svårt att liksom acceptera det faktum att du ska dö. Där. Nej, alltså, vänta. Det här är mest fysiskt påfrestande jag har gjort sedan min hjärtoperation. Alltså, jag har ingen lust att riskera livet.
Jag skulle säga att han hade en rejäl dos tur när han överlevde sin hjärtoperation. Han var verkligen en hårsmål från döden. Ja, men han klarade sig. Ja. Det är så typiskt Stig liksom. Oh. Mina damer och herrar, Stig Larsson! Han är mångsidigt begåvad och mycket produktiv. Han är författare med flera romaner bakom sig. Han är lyriker, dramatiker och regissör. En kultfigur som inte lämnar någon oberörd, lika älskad som avskydd. Vi har naturligtvis blivit världsberömda. Och framförallt att bli odödlig. Alltså mitt mål ungefär när jag var så här 11-12 år, det var att alla skulle måste läsa mig i skolböckerna. Jag tyckte det var ett väldigt bra sätt att i alla fall få behålla ett namn som ju dessutom är så vanligt att det lika väl kan vara någon annan som blir odödlig som heter Stig Larsson. Är han, den där Stig Larsson? Ja, hur jag är, ska jag säga det så här? Jag är så här. Vadå, kontaktannonsen? Hur är du själv? Jag kan inte säga det. Men ni ser hur jag är. Va? Så här ser jag ut. Jag kan inte säga något mer. Alltså, i början var han ju så sanslöst älskad. Av nästan alla. Han var just det där unga manliga geniet som offentligheten aldrig kan sluta att drömma om. Gossen som stiger in med alla gåvorna och förvandlar allt han rör till guld. Jag tycker att det intressanta är att se vad är det som mest motbjudande. Jag försöker ställa saker och ting på sin spets. Driva också begäret så långt som möjligt. Ända fram till en punkt där det räcker att uppträda. När du ska göra någonting, vare sig det är en pjäs eller en film eller vad som helst, så måste det finnas någonting som driver dig. Alltså din nyfikenhet. Jag måste veta, hur ska han ta det här? Hur ska han göra? Och jag vet inte. När jag började arbeta på det. Visst är jag övertygad om att hans författarskap är ett av de som kommer att visa sig bestående i den svenska litteraturen. Sen hur det kommer graderas i förhållande till andra insatser, det kommer våra barnbarn att veta. Han sitter nu tyst där på stolen och lutar så huvudet framåt lite grann, som såg han nedåt. Sätter själv närmare. Gör det, för där hos honom finns en sorg så enorm att du själv är en öken, en alldeles plan och öppen vidd. Vid en jämförelse med den mannen, med den mannens sorg. Hjalmar, ja. Ska du vara med i film? Och filma nu. I tv. Tjena. Du ser den mozzarella fyllda oxkycklingfilén ut. Ja! Ja! Någon ska snacka med mig. Tjena Stig Larsson. Jag känner Robban, hur är läget? Eftersom jag har då inga arbetskamrater så är jag ändå beroende av folk runt omkring mig. Jag ser det som mitt vardagsrum. Jag brukar bara gå ner och ta en öl. Och så träffar man en ny person och så sitter man och pratar. Men det är väldigt lätt att ta kontakt med folk. Du vet ju min polare som jag handlade av på 90-talet. Han har ju Sveriges i särklass tyngsta här. Han åkte bil och sen råkade han köra av vägen och slitsa av hela halsen. Whoop. Så liksom huvudet låg sådär va. Han är anekdotens mästare verkligen. Och när man ibland hör honom berätta om saker som han själv har varit med om så blir de faktiskt mycket bättre. I Stigs version. Ibland blir de till och med för bra. Bakom honom kom det en ambulans. Med kirurger. Så de sydde ihop honom. Han blev ihopsydd
inom 40 sekunder. På plats. På plats. Så han har ett ärr från öra till öra. Det är rätt imponerande här alltså. Att människor har åsikter om mig, det är ju, jag går inte ut på det där internet och det är väl tur det. För där lär väl människor ha en massa åsikter om mig. Men det är någonting som huvudsakligen är att människor som känner dig och som du har runt omkring dig, att du är populär bland dem. För de ska du ju ha att göra med dagligen. Alltså jag tog tre, det jag kallar hårda blås. Alltså man kör upp allt upp i gångseglet, sen blåser man ut det. Så här. Alltså vi är mer kick när vi kör igång seglet. Jag har varit väldigt gynnad. Och jag tror att det finns en poäng i att se att allting är liksom en gåva. Som bara liksom ramlar ner. Väldigt mycket av det jag skrivit har ju bara kommit i huvudet på mig. Och det är ju mer som en gåva just. Där. Nej! Nu kommer jag in. 15 år. Tjena då. Länge sedan du var här va? Ja, nej. Tja, tja. När vi lärde känna varandra så var han 22 år. Inte ens fyllda 22. Men vi var ju under 70-80-talen en slags intellektuella bohemer, bägge två. Som tillhörde en intellektuell underground, eller vad du ska kalla det. Jag har väl varit ett slags konsult. Eller consigliere, om du vill prata med maffianspråk. Som han under alla år har vänt sig till när han varit osäker på vissa frågor. När du frågade Horace om någonting så fick du alltid svar. Så han kunde titta på dig som om du vore helt dum i huvudet. Min karta var som var bra litteratur. Det blev ju så oändligt mycket större. Då går vi in här. Ja. Jag har vågat göra saker som jag inte skulle ha drömt om att göra om jag inte hade träffat Stig. Han fick mig att krypa ut ur den akademiska bunken och börja skriva på allvar. Det handlar mest om just att jag skulle vilja ha någonting, alltså någonting att göra helt enkelt. Ja, nej, men det är viktigt. Det enda jag gör är att jag läser. Ja, jag får liksom inte någon... Men du har inte funderat på att lägga den här SM-boken helt åt sidan och påbörja något alldeles annorlunda? Nej, det borde jag ju kanske göra. Nej, jag vet inte vad det skulle vara. Det kan man ju aldrig säga. Vi kommer från olika samhällsklasser till att börja med. Det sätter ju sin prägel. Och stiger från Norrland och jag är född i Karlskrona. Jag har rört mig i de förgyllda salarna åtminstone de sista åren i mitt liv. Nobelpriset i litteratur. Horace Engdahl, Svenska Akademins ständiga sekreterare. Han är ju väldigt annorlunda från de andra intellektuella. Han är väldigt vanlig liksom. Så här. Han funkar normalt sett. Det är mina polare som är liksom inte alls intellektuella. Så tycker han, vilken trevlig snubbe liksom. Det finns en viss typ av naivitet som finns i början, som du inte kan behålla. Du kan inte vara naiv särskilt länge. När jag skrev min första bok så hade jag ingen aning, men jag var ju så slarvig. Va? Det finns en viss typ av charm i det. Några av hans verk har haft en betydelse i den litterära utvecklingen och utgör litteraturhistoriska milstenar. Jag tänker då framförallt naturligtvis på autisterna som... bidrog till att skapa ett nytt litterärt klimat när den kom och som sen på olika sätt blivit imiterad och upphöjts till modell. Va? Hej. Känner du igen mig? Nej. Katarina Lorén. Ja, hej. Det var ett tag sedan. Det var ett antal
tycker de var hårt. Ja, och där är Lasse Westersson. Jaha, okej, okay, hejsan. Hej. Han är faktiskt med i min första bok. Vi har inte träffats på 15-16 år, så är det. Ja, något sånt. Ja, men det är roligt att det gick bra i alla fall. Ja. Jag menar, du sitter ju här nu. Jag sitter här. Du ligger inte i, vad heter det? Graven. Nej, precis. Ja, men det var det här att i första sidan på min första roman och står det att krossa ett ägg förbands för mig med ordspråket: den som gapar efter mycket förlorar ofta hela stycket. Efter det att en av mina första lekkamrater som samlade på fågelägg upptäckt när han kommit upp i ett träd att han inte skulle kunna hålla alla äggen i händerna och samtidigt klättra ner och stoppade då dem istället i munnen, varvid det krossades innan han nått marken. Jag stoppade mig för många. Och bland slämmet och skalet syntes små ben, nej, ben och små fågelkroppar. På marken nedanför oss låg det spridda utan ett pip. Och du vet, det här var ju mognadsprocessen, det äggen hade blivit gott ganska långt. Så stoppade jag för många i mun så att jag kunde väl inte hålla igen. Nej. Och så får det väl någon, så då blir det ju så. Att ja, boken är ju då känd framförallt i Frankrike, men det är översatt till vietnamesiska till och med. Så att, ja. Det var och är en mycket märklig bok. Och den ges ut gång på gång och den kommer att läsas även i framtiden, tror jag. Den kommer att vara en av de böcker genom vilka man försöker lära känna vår tid när vi är döda. Det var min första bok. Det var din första bok. Ja. Ja, det blir ju spännande nu, för jag har ju börjat mala böcker nu, så att jag har faktiskt läst några av dina böcker. Ja. Skål! Och välkommen till Umeå. Ja, tack. Jag röker alla cigaretter så drar jag in så jävla mycket rök. Så jag får ju så här syrebrist i hjärnan. Sen måste man nämna hans mest framgångsrika pjäs, VD, som fått en plats på teaterrepertoaren. Det är inte så lätt att hamna där, men, och det gäller inte bara i Sverige utan även i många andra länder. Den sätts upp, spelas gång på gång, nytolkas. Och den tillförde också teater någonting som inte fanns. Ett nytt sätt att beskriva sociala relationer. Jag vill. Va? Jag skulle så gärna vilja att Anna här lyfte upp sin klänning. Vad vill ni ha för det? Mm? Vad säger ni? Mm. Ser du? Ja. 3000 spänn. Ja. Ska jag bara lyfta upp den? Mm. Ställ dig här så sitter vi bakom och tittar. Bara, varsågod, ställ dig. Kör. Varsågod. Tack. Här. Ja visst, du sitter. Bara. Varsågod. Du får dra ner strumpbyxorna och trosorna. Jag har för 3000 spänn så tycker jag du ska få se det. Väldigt vacker. Någonstans upptäckte jag att jag kunde skriva poesi på påtändning. Till en början kom det så lätt. Det var bara som att plocka ner, om inte stjärnor, så stjärnliknande oss som låg där och dallrade en liten bit ovanför mitt huvud och bara liksom väntade på att jag skulle fånga in dem. När man tittar på det så här med distans så håller jag nog komedin för att vara min bästa roman. Ja, det tycker jag. Men den krävde också käk. Och den var liksom ingången till amfetamin, bruket eller missbruket eller vad vi kallar. Jag upplevde det nog själv som helt enkelt en smula onödigt. Jag tyckte att den begåvning han hade, den räckte ändå. Det behövdes inte några konstlade medel för att vässa den. Den var vass som den var och jag kan inte gå med på, som han själv hävdade, att det skulle vara så väldigt stor skillnad eller så väldigt stor förbättring i alla fall om man jämför dem, låt säga, dikter han skrev före och efter. Ja, men han vet ju mindre om mig och jag vet. Därför att jag körde verkligen fast i
ett halvår. Och det är ju så här med en drog. När du använder den till en början så fungerar den ju som allra bäst. Då är knarket den stora kärleken, så funkar det. Du stänger liksom omvärlden, va? Du är helt hållet inne i det du gör, i det du skriver. Och det gör att du blir känslomässigt, så blir du oberörbar. Alltså den tillfredsställelse som du fick, det som jag fick då på den tiden, när jag skrev och det funkar att skriva på knarket, den kunde ju inte någon tjej, alltså även om vi hade bra sex. Så. Det var mycket sorgligt att se det hända. Och vi hans närmaste vänner, gjorde vad vi tyckte vi kunde för att få honom ur det. Men till syvende och sist så ledde de ansträngningarna ingen vart, utan det var bara han själv som kunde göra det. Och det gjorde han också. Så när jag var liten var vi faktiskt fattiga. Och så när jag var riktigt liten bodde vi hos min farmor för på övervåningen. Så låg huset här ungefär. Så det var ett jättelitet hus. Men en jättestor tomt. Ser man resterna här av en damm. Men en naken kvinna, det ser ut av vatten i hennes mun. Vi bodde på övervåningen, farfar och farmor. På nedervåningen i ett pyttelitet hus. Vid älvskanten, man ser ju då älven på den tiden. Det var ju väldigt vackert, helt enkelt. Det var en otroligt idyllisk barndom. Här är mamma och pappa. Ganska gullig bild. Mm. Ja, han ser ju lite besvärad ut. Han tittar ner. Mamma sitter inne i kameran. Det var lite nyhetstorka. Ja. Farsan var ju ganska så här, vet, hård. Ja, jag åkte ju på smällar så här, va. Och sedan blev jag jagad av honom. Morsan tog sig strupgrepp på farsan. Hon hade stängt ett kycklingben i pannan på honom. Jävla galning alltså. Han försökte få tag i mig, men mamma skyddade mig. Då. Ja, mamma skyddade mig. Men alltså, farsan var ju samtidigt så här liksom. Ja, det med sniffa tinner eller vad ni håller på med, dina kompisar. Det tror jag inte att du gör. För så jävla dum är du inte. Nej. Men det där med hasch, det undrar jag om. Det är mer misstänksam emot. Mm. Han hade ju helt rätt. Mm. Och då sa ju min mamma, det är väl på sitt sätt bättre att de sniffar här än i något garage någonstans. Sa hon det? Ja. Herregud. Jag fick kontinuiteten, men jag fick friheten. Ja. Frihet. Fattigdom och utsatthet. Det har väl alltid funnits en stark kärlek och värme mellan oss. Jag tror att jag har betytt trygghet. Och det har ju han betytt för mig också. Det betyder han ju fortfarande.
Hallå. Välkommen. Hej. Hej. Välkommen. Ja, roligt att se dig. Ja, detsamma. Och du hade faktiskt en ordentlig mössa. Jo. Inte någon stockholmsk mössa. Nej. Stig, jag har glömt röveta. Nej, jag tycker till och med att det är otäckt att se människor äta rödbetor omkring mig. Men vill du inte smaka bara fint? Nej. Alltså, det är sån otäckt färg att jag har alltid vägrat äta. Jag tycker det är ganska fint, men du äter väl inga grönsaker? Jo då. Du ska få lite broccoli sen. Ja, det vet jag inte. Vill du ha nu istället, Stig? Ja. Det ser ju liksom lite overkligt ut om jag tycker att... Om du dricker vatten, ja. Ja, det ser verkligt ut. Ja, nu är jag ju bra jämfört med tidigare. Men kolla, jag gör en koll då. Nu är 2 gånger om året. Hela kroppen. PSA. Tutti. Varför att vara på säkra sidan? Och så sa han, ja. Dina lever i världen ser ut som en nykterist. Oj. Och lungorna. Lungorna. Och lungorna ser mycket bra ut. Du kan hitta en läkare som säger att dina lungor är perfekta och din lever är perfekt. Ja. Det tycker jag låter osannolikt. Ja, det var ju som en annan läkare. Han sa så här. Ja, den här levern har varit med. Ja då, det kan jag nog lova det. Sen kom han tillbaka och såg han liksom nästan lite besviken ut. Då sa han. Ja, du har ju väldigt bra värde. Men det är ju genetiskt. Så ni kan ju börja dricka mer. Alltså. Så ni kan vara? Ni kan börja dricka mer. Man får ju se det så. Det är ju inte... Men sen så är det då värt, alltså, med tanke på hälsan och det stryk som hälsan tar, är det då värt att konstnärskapet är det viktigare än ditt liv? Det kan ju inte längre skriva på det sättet. Så då är det meningslöst att försöka. Alltså. Jag vill ju skriva böcker som människor läser om ungefär 400 år. Då går det ju inte att tänka på att du ska ha en publik. Men du kan skriva någon. Ja, men det finns ju faktiskt böcker som är gamla som man kan läsa. Nej, jag kan inte göra det. Det är inte för pengarnas skull, det är för vår skull, för dina kusiner. Nej, men alltså jag kan ju skriva böcker. Eller rättare sagt, det är bäst. Jag kan ju inte lyda mina kusiner. Jag brukar säga så här. Alltså att skriva för en publik med tanke på att skriva för en publik. Det är som att ha en faster som tittar över axeln på dig när du skriver. Håller på att rätta dig, va? Det funkar liksom inte. Och försöka inrätta sig för en publik och försöka skriva för att sälja. Alltså, nej. Det är bättre att hora med könet än med hjärnan. Alltså. Så här. Oerhört mod att som du röra dig helt över gränserna. Var får du det självförtroendet ifrån? Jo, men alltså, jag tycker det är illa om när man använder ord på fel sätt. Mod, man kallar det för mod. Det är ju ingen som kommer, det är ingen här i publiken som kommer att bita mig nu till exempel för att de tycker att jag skrivit en väldigt dålig dikt. Nej. Det händer ju ingenting. Men du skulle kunna förlora din prestige, ditt anseende. Ja, men vad fan är det? Nej, jag vet inte. Jag menar, alltså, om inte jag ansåg att min prestige var högre än vad offentligheten anser att den är, då skulle jag fan med mig aldrig göra någonting. Jag tycker naturligtvis att den prestigen är mycket mer värd än vad offentligheten tycker. Ja, han var som en söndagsbarn, en gudabenådad yngling som trollade fram idéer, texter ur ingenting. Det steg honom kanske lite åt huvudet i början. Och det där varade ett antal år. Välkommen Stig Larsson. Tack. Dramatiker och poet. Det här med kvalitet, den vanliga uppfattningen är väl ofta att det inte finns någon objektiv kvalitet utan det är bara en fråga om tycke och smak. Ja. Men du påstår att du vet vad kvalitet är. Ja, det vet jag. Nej, men alltså, om vi säger så här, mycket enkelt. De flesta intellektuella menar jag nog med Jan Myrdals ord. Det här låter otrevligt, jag vill inte alls provocera, men det är så. De är tankens horor. De säger saker som de blir populära på. De säger inte saker som är sanna.
Men vad har det med kvalitet att göra? Jo, därför att det är på det sättet att det är inte alla som har riktig pejl, va? Men du har sagt att det finns kanske 500 eller möjligen 1000 personer i Sverige som vet vad kvalitet är. Jag vad är litteratur? Ja. Jag antar att du räknar in dig själv bland dem. Ja. Vilka är de då? Är det medfött det? Eller ska man, har man något särskilt gehör för det? Eller hur? Jag tror att till stora delar är medfött, ja. Han profilerade sig som en sanningssägare och särling och provokatör. Och sen började han plötsligt möta motstånd. Titta konstvärlden, 95% är fake. Titta vad de visar i kulturhuvudstadsåret. Det är skit! Ja, men så har det alltid varit. Nej. Den största delen av kultur som skapats har alltid varit skräp. Vad kommer så att förbli? Vi har möjlighet att tala till svenska folket. Hur ofta har vi möjlighet att tala till svenska folket och säga det finns saker som är bra och det finns saker som är dåliga. Och i grund och botten så tror jag att vi alla tre är överens. Men vem ska då tala till folket och bestämma jag kan vad som göra är det. Bra jag ta, jag kan ta ansvar för det. Mm. Jag kan ta skit för det och det är det jag har fått. Va? Vi vet ju alla att han gjort sig skyldig till uttalanden av ett slag som han blivit hårt straffad för. Tjejens pH-värde i vagina förändras ju drastiskt 5 år efter hon har kommit i puberteten. Ja, men det är ju inte tjejer som jag stöter på. Skulle jag aldrig göra. Men alltså det jag sa, det var att så länge som en tjej har kvinnliga former av bröst och så, så är det ju så att en man kan bli attraherad av henne. Och det menar jag, så är det. Alltså det är inte mitt fel, det är ju liksom naturen. Och jag gör ju naturligtvis ingenting åt det. Jag fick en konkret fråga. Skulle du kunna bli attraherad av en 13-årig tjej? Ja, om hon är liksom könsmogen och har bröst och så. Visst, det är klart jag kan det. Men jag gör naturligtvis ingenting. Big deal. Kultursverige nästan hämnades på honom och han blev utsatt för närmast en slags litteraturkritisk utfrysning som var djupt orättvis eftersom han just under de åren skrev några av sina allra bästa böcker. Och han hade väldiga problem med vissa tidningar och han råkade i gräl med litteraturkritikerna. Och det blev en slags vendetta nästan. Du Stig Larsson, du hamnade i blåsväder här för en tid sedan, just i Dagens Nyheter. Mm. Man skrev att du hade för länge sedan uttalat dig grovt och sexistiskt. 14 år sedan. Mm. Mot en kvinnlig kritiker där. Det var helt fel, det var inte mot henne, mot en grupp människor, det var 60 stycken ungefär. Då gjorde jag så här att ni har skrivit illa om böcker som jag har gjort, som helt enkelt är fruktansvärt bra. Och det gjorde mig sårad. Och jag ville helt enkelt pissa på er. Mm. Ingen av er har den ställningen i kulturlivet att ni kan sitta här. Jag röker, jag dricker ett glas vin. Här sitter ni 60 stycken och här sitter jag. Bara detta enkla faktum gör att jag pissar på er. Mm. Men varför tycker du har den här rätten? Ja, varför inte? Jag menar, hade jag fel? Om jag hade haft fel, då hade du inte gjort det. Jag tror att många tycker du hade fel. Nej, men då hade du inte spelat någon roll. Alltså, hade jag haft fel? Du har objektiv rätt. Nej, men alltså, och då hamnar vi ju i det här att konstnärerna har kontakt med någon slags högre sanning. Ja, men det tror jag. Men kommer man alltså undan med saker om man är ett geni? Eller är det, det här var ju... Du tycker att det är att Stig Larsson kommer undan? Det där hände ju då alla som är framgångsrika. För då hade jag då gått från att vara författare och poet, dramatiker, spelade internationellt och sen också då regissör. Men då var det för mycket. Det ligger ju det är i sakens natur. Så har det varit för alla. Kolla Bergman, kolla Strindberg. Alltså, allihop. Almqvist dömdes ju för fan för mord. Alltså, blir du framgångsrik i ett land som Sverige så får du vara glad om du får klara livhanken. Men å andra sidan så är det ju så här. Så
så här i efterhand då, så kan jag tycka att det var bra. Därför att säg åren i slutet av 80-talet när jag var som störst, så blev jag ganska stöddig också. Och blev lite så här, vet, skrattade lite för högt. Det gjorde också att jag blev liksom sämre som människa. Men det är ju så här, va. Alltså man ska, om jag nu ska vara uppriktig. Att du präglas ju också av den bild som ges av dig. Så om jag då blir beskriven som en provokatör, så liksom tar jag åt mig av den bilden. Alltså jag påverkas av den. Och det gör att jag på ett onödigt sätt blir lite för provokativ, liksom, förstår du? Men liksom, jag är inte en sån här person som går omkring dig. Oj, nu gjorde jag fel. Alltså, du lever liksom ett liv, du tar en massa val. En del av de valen är kanske klandervärda. Men du gjorde dem. Får du stå för dem. Man borde känna sig uppgiven av att gång på gång tvingas konstatera att ens idéer om livets villkor visar sig vara ohållbara. Inte bara det som man kallar teorier. Även de uppfattningar som man har om färger och stämningar. Vad man tror om omgivningens avsikter. Jag hoppas ändå kunna ta det med ro. Om det nu ska visa sig att jag på nytt har fel. I vanlig ordning tänka som på ett mantra. Långa tider har alla människor jämt haft fel. Tack. Ska jag ta den då? Nej, du ska inte ta den här. Du kan ta. Okay. Du kan bära en damm. Det är roligt. Ja. Du ser hur mycket det blåser nu. Du vet, man känner inte det när man är uppe liksom. Alltså det som jag jobbar med är att det är jobbigt att ro då. Nej, det här ser lugnt ut. Det är ingen fara. Jag och Kim, vad är det som gör att man fäster sig vid en människa? Trots att vi ytligt sett var så olika, identifierade jag mig med honom. Man kan säga att jag allierade mig med honom. Om du tar LSD när du inte vet om att du har tagit det, aldrig tagit det förut, men du tror att du är galen. Man. Och det korta ögonblicket på att du tror att du är galen och du blir rädd, då bryter du helt. Du bryter upp helt. Kanske var det att jag kände på mig att om jag blev mer lik honom skulle bli bättre på något sätt. Eller helt banalt, han var cool. Jag ville bli mer cool. Ja, det enda jag tycker är jobbigt är liksom, vet, om det är Oscar och Bixlar. Mm. Då går jag inte jobba på sjön, då är jag rädd. Om vi säger så här, mitt liv har inte alltid varit helt okomplicerat om vi säger så. Tvärtom, det har stundtals varit så att jag menar, det har varit sådana saker som folk hittar på när man ska berätta någonting som är åt helvete. Och så har det varit ganska ofta. Då. Du vet, sirener i bakgrunden och jobbiga människor överallt. Och panik och insats av vägen och alldeles för mycket droger och allt är helt åt helvete. Och när som helst så kommer du verkligen dö. hela den här föreställningen om frihet. Va? Men för mig så är frihet. Frihet är för mig de få gånger. Nej, jag är inte så. Kim. De gånger jag känner. Nu får du ta bort det här. De gånger jag känner friheten. Det är de gånger jag känner att jag har något som jag inte borde göra. Jag var ju filmstjärna en gång i världen. Det stod sig tidigare. Jag har fått filmstjärna. Och sen så var det ingenting. Så var det här berget. Och varför det? Amfetamin, det vet jag. Are you really going out with him? I Kims fall så handlar det om att direkt jag såg honom så tittade jag på honom och kände den här snubben har en jävla karisma. Så jag har lust att spela huvudrollen i en film. Ja, det låter cool.
De vuxna, de är inte vana vid att man tjafsar mot dem. Bara. De är vana vid att liksom, ja visst, ja det är gud ungefär va. Men vi vill bråka med den här generationen va. För det är de som har gett oss allt skit. Det är deras fel att det inte har någonting att göra va. Vi började umgås. Alltså när jag var punkrockare och han var gymnastik från Umeå. Så... Alltså han var ju som liksom en liten unge i början när vi gick ut. Alltså på gatorna så han kunde ingenting annat från Umeå. Alltså en sak som jag var med Stig var att han hade så jävla bra musiksmak va. Dels det, sen att han kunde dansa. För det är snubbar som Stig kan inte dansa. Men Stig var en jävla på att dansa egentligen när jag gick ut. Alltså. Han tänkte inte på att ingen av de andra litterära människorna någonsin dansade. Inte ens spelade luftgitarr va. Men gud vad det blåser. Jag bara gnäller helt vild på den här vinden, märker du det? Jag bara blir spetsad, vad heter det? Normal människa eller vad det heter? Han hade ju liksom en social kompetens som var extrem. Han kunde fixa sig ur situationer som var extremt farliga va? Genom att snacka sig ur dem. Och han funkar lite grann, även om jag är ju äldre än han är, så funkar han lite grann som min storebror. Jag menar, du gör mig både deprimerad och glad. Men det är ju livet, är det inte? Jo, men det är bara en floskel. Men du förstår vad jag menar. Du lever enbart genom det du skrivs kring. Det är det du lever genom. Du lever inte. Stig. Kom inte balta bort oss nu, okej? Stig. Du lever inte. Du skriver. Ja, Stig är en ovanlig människa. Därför att han har en sån enastående hunger på upplevelser och idéer. Som han inte verkar kunna mäta, som har följt honom genom alla de år som jag har känt honom. Med det kommer också en aptit på människor, för att han närmar sig människor för att få veta saker som han inte vet. Och få tillgång till upplevelser som han inte har själv. Alltså, jag gjorde en jävligt hemsk sak då när, för 30 år sedan. Jag hade ihjäl en annan människa. Och... det var någon som jag pratade med om det där med att Stig först var som författare. Och att det på något sätt skulle vara häftigt att känna en förlund mördare och sådana här prylar. Så... alltså jag... om det skulle vara så, vilket jag vet att det inte är, så ändrar det på mig ingenting i varje fall. Jag älskar Stig lika mycket ändå och han är ändå på mig exakt samma person. Sen så... det är som det är liksom. Så. Och så nu vik inte över koppen utan låt lina löpa den här runt. Du är högerhänt va? Mm. Ja, då håller du högerhänt så här. Då. Mm. Penskaft. Ja, så här ja. Nej, Stig. Med handen. Håller i spöt. Så. Så här. Så där ja. Now it's working. Så, så vi har väl in hela biten. Där är bra. Då ska jag slänga den då. En av mina största styrkor det är just identifikationsförmåga. Och en av mina största svagheter det är också bristande identifikationsförmåga. För jag har en fantastisk identifikationsförmåga när jag skriver, men inte när jag lever. Alltså jag är nästan på gränsen till sjukligt egocentrisk, vilket är pinsamt. Det är en sak att liksom vara liksom schysst och trevlig liksom på krogen. Den annan är att verkligen engagera sig i andra människors liv. Jag har ju svårt för att älska till exempel.
Jag vet, jag träffade ju Fassbinder 1900 våren, juni 76. Jag hade inte fyllt, jag var 20 fortfarande. Jag var ju på hans 30-årsfest i Norra Berg. Så gjorde vi en intervju med honom efteråt på söndag. Och så frågade jag honom då varför hans filmer handlade så mycket om olycklig kärlek. Och då minns han så sa ingenting för sig. Så han, ja, die Sache mit der Liebe. Ja, das ist ja das traurigste, das schlimmste am Leben. Och i den värld jag lever så är det väldigt svårt för en person som mig att våga älska. För att? Jag inte vill bli sårad. Jag är ju liksom, känner ju liksom, ja, inte vet jag, dåligt samvete på något sätt över det här med Nathalie, det gör jag. Nu tycker jag att Stig med sitt val av hustru visade att han ändå hade mycket gott om det när det gällde kvinnor. Att när han till slut valde att binda sig vid någon så var det ju inte någon 18-årig nymfett, utan det var en duktig yrkeskvinna. En person som på sitt sätt var lika begåvad som han. Och ja, det var synd att det inte gick. Tidigt i gryningen. Jag tycker om att se på dig. Jag tycker också om att höra på vad du säger. Du har nyss sagt att det är för tidigt för att vi ska kunna gråta. Vi befinner oss så att säga före den tidpunkt då sådana impulser kan komma. Ändå håller du för ansiktet som om du grät. Som du ser så har jag en del mediciner här. Sju av de här tar jag på morgonen och två på kvällen. Det är liksom för blodtryck. Blodförtunnande, det är för hjärtat. Astma-medicin för att jag fortfarande röker. Jävla massa mediciner. Det viktigaste det är att kunna hålla mig vid liv och att kunna ha ett bra liv. Alltså. Jag kan ju skriva, liksom, det är ju helt okej det jag skriver, men det har inte samma lyster va? Som det jag skrev en gång i tiden. Så jag kommer ingenstans. Så upplever nog att det bästa jag skrivit har jag redan gjort. Det är livets gång. Men när du är medveten om det så gör det dig liksom deprimerad. Ja, så. Det kan ju vara som 50 år att ingen, det är ytterst få kan det. Och då är det liksom lite meningslöst med att ha skrivit de där böckerna. Men inte. För du ska aldrig glömma den glädje som fanns i det själva det ögonblick när det skrevs. För det var minsann väldigt roligt att skriva. Alltså hade det inte varit så roligt att göra det, skulle jag aldrig ha gjort det.
Om du är väldigt snäll kan du smaka det här vinet. Vad är det då? Det är ett vin som gör att man blir 107 år. Ja, då vill jag smaka. Så man ska inte tycka synd om mig efter ett bra liv. Försök hålla dig 90 grader istället. Så. Oj, oj, vandrar. Oj, vandrar. Stoppa ner här och håll nu vattnet. Oj, vandrar. Det är riktigt fin jädda. Och så under, ner djupare vattnet, djupare vattnet, djupare vattnet. Och hopp! Kör, kör! Det här var inte illa, riktigt fin fisk. There ain't no grave can hold my body down. There ain't no grave can hold my body down. When I hear that trumpet sound, I'm gonna rise right out of the ground. Ain't no grave can hold my body down. Här. Han åkte bil och sen råkade han köra av vägen och slitsa av hela halsen. Whoop. Så liksom huvudet låg sådär va. Han är anekdotens mästare verkligen. Och när man ibland hör honom berätta om saker som han själv har varit med om så blir de faktiskt mycket bättre. I Stigs version. Ibland blir de till och med för bra. Bakom honom kom det en ambulans med kirurger. Så de sydde ihop honom. Han blev ihopsydd inom 40 sekunder. På plats. Så han har ett ärr från öra till öra. Det är rätt imponerande här alltså. Att människor har åsikter om mig, det är ju det. Jag går inte ut på det där internet och det är väl tur det. För där lär väl människor ha en massa åsikter om mig. Men det är någonting som huvudsakligen är att människor som känner dig och som du har runt omkring dig, att du är populär bland dem. För de ska du ju ha att göra med dagligen. Alltså jag tog tre, det jag kallar hårda blås. Alltså man kör upp allt upp i gångseglet, sen blåser man ut det. Så här. Alltså det blir mer kick när du kör i gångseglet. Jag har varit väldigt gynnad. Jag tror att det finns en poäng i att se att allting är liksom en gåva som bara liksom ramlar ner. Väldigt mycket av det jag skrivit har ju bara kommit i huvudet på mig. Och det är ju mer som en gåva just. Där! Nej! Nu kommer jag in! 15 år. Tjena då. Länge sedan du var här va? Ja, nej. Tja. När vi lärde känna varandra så var han 22 år. Inte ens fyllda 22. Vi var ju under 70-80-talen en slags intellektuella bohemer, bägge två. Som tillhörde en intellektuell underground, eller vad du ska kalla det. Jag har väl varit en slags konsult, eller consigliere, om du vill prata med maffianspråk. Som man under alla år har vänt sig till när han varit osäker på vissa frågor. När du frågade Horace om någonting så fick du alltid svar. Så han kunde titta på dig som om du vore helt dum i huvudet. Min karta som var bra litteratur blev så oändligt mycket större. Då går vi in här. Ja.
jag vågat göra saker som jag inte skulle ha drömt om att göra om jag inte hade träffat Stig. Han fick mig att krypa ut ur den akademiska bunken och börja skriva på allvar. Det handlar mest om att jag skulle vilja ha någonting, alltså någonting att göra helt enkelt. Ja, nej men det är viktigt. Det enda jag gör är att jag läser. Ja, i och för sig. Jag får liksom inte någon... Men du har inte funderat på att lägga den här SM-boken helt åt sidan och påbörja något alldeles annorlunda? Ja, det borde jag ju kanske göra. Nej, jag vet inte vad det skulle vara. Det kan man ju aldrig säga. Vi kommer från olika samhällsklasser till att börja med. Det sätter ju sin prägel. Och stiger från Norrland och jag är född i Karlskrona. Jag har rört mig i de fyllda salarna åtminstone de sista åren i mitt liv. Nobelpriset i litteratur. Horace Engdahl, Svenska Akademins ständiga sekreterare. Han är ju väldigt annorlunda från de andra intellektuella. Han är väldigt vanlig liksom. Så här. Han funkar i normala sätt. Det är mina polare som är liksom inte alls intellektuella. Så tycker han, vilken trevlig snubbe liksom. Det finns en viss typ av naivitet som finns i början, som du inte kan behålla. Du kan inte vara naiv särskilt länge. När jag skrev min första bok så hade jag ingen aning, men jag var ju så slarvig. Då. Det finns en viss typ av charm i det. Några av hans verk har haft en betydelse i den litterära utvecklingen och utgör litteraturhistoriska milstenar. Jag tänker då framförallt naturligtvis på autisterna som... bidrog till att skapa ett nytt litterärt klimat när den kom och som sen på olika sätt blivit imiterad och upphöjts till modell. Hej. Känner jag mig? Nej. Katarina Lorén. Ja, hej, hej, hej. Det var ett tag sedan. Ja, det var ett antal grova hår sedan. Ja, och där är Lasse Westersson. Jaha, okej. Okay. Hejsan. Katarina han, Lorén. Hej, hej. Han är faktiskt med i min första bok. Vi har inte träffats på 15-16 år så här. Ja, något sånt. Ja, men det är roligt att det gick bra kul. I alla fall. Ja. Jag menar, du sitter ju här nu. Du ligger inte i, vad heter det? Graven. Nej, precis. Ja, men det var det här att i första sidan på min första roman och står det att krosset ägg förbands för mig med ordspråket. Den som gapar efter mycket förlorar ofta hela stycket. Efter det att en av mina första lekkamrater som samlade på fågelägg upptäckt när han kommit upp i ett träd att han inte skulle kunna hålla alla äggen i händerna och samtidigt klättra ner och stoppade då dem istället i munnen varvid det krossades innan han nått marken. Jag stoppade i för många. Och bland slemmet och skalet syntes små ben, nej, ben och små fågelkroppar. På marken nedanför oss låg det spridda utan ett pip. Och du vet, det här är ju mognadsprocessen, äggen har blivit gått ganska långt. Så stoppade för många i munnen så att jag kunde väl inte hålla igen. Nej. Och så får det väl någon så då blir det ju så att... Den boken är ju då känd framförallt i Frankrike, men den är översatt till vietnamesiska till och med. Så att, ja. Det var att alla skulle måtta läsa om mig i skolböckerna. Jag tyckte det var ett väldigt bra sätt att i alla fall få behålla ett namn som dessutom är så vanligt att det lika väl kan vara någon annan som blir odödlig som heter Stig Larsson. Hur är han, den där Stig Larsson? Ja, hur jag är, ska jag säga det så här? Jag är så här. Ja, vadå, kontaktannonsen? Hur är du själv? Jag kan inte säga det. Men ni ser ju här, va? Så här ser jag ut. Jag kan inte säga något. Alltså, i början var han ju så sanslöst älskad. Av nästan alla. Han var just det där unga manliga geniet som offentligheten aldrig kan sluta att drömma om. Gossen som stiger in med alla gåvorna och förvandlar allt han rör till guld. Jag tycker att det intressanta är att se vad är det som mest... motbjudande. Jag försöker ställa saker och ting på sin spets. Driva också begäret så långt som möjligt. Ända fram till en punkt där det räcker att uppträda. När du ska göra någonting, vare sig det är en pjäs eller en film eller vad som helst, så måste det finnas någonting som driver dig. Alltså din nyfikenhet. Jag måste veta, hur ska han ta det här? Hur ska han göra? Och jag vet inte. När jag började arbeta på det. Visst är jag övertygad om att hans författarskap är ett av de som kommer att visa sig bestående i den svenska litteraturen. Sen hur det kommer graderas i förhållande till andra insatser,
Det kommer våra barnbarn att veta. Han sitter nu tyst där på stolen och lutar så huvudet framåt lite grann, som såg han nedåt. Sätter själv närmare. Gör det, för där hos honom finns en sorg så enorm att du själv är en öken, en alldeles plan och öppen vidd. Vid en jämförelse med den mannen, med den mannens sorg. Hjalmar, ja. Ska du vara med i film? Filma nu. I tv. Tjena. Du ser den mozzarella fyllda oxkycklingfilén ut. Ja! Ja! Nu ska snacka mig. Tjena Stig Larsson. Jag känner Robert, nu är läget. Eftersom jag har då inga arbetskamrater så är jag ändå beroende av folk runt omkring mig. Jag ser det som mitt vardagsrum. Jag brukar bara gå ner och ta en öl. Och så träffar man en ny person och så sitter man och pratar. Men det är väldigt lätt att ta kontakt med folk. Du vet, min polare som jag handlade av på 90-talet. Han har ju Sveriges i särklass. Solna thorax som mottagningen där A-ingången. Det jag är mest rädd för, det är naturligtvis att dö eller att få svåra handikapp och så. Och du har ju liksom bara den här kroppen och den är ju väldigt skör. Och det är ju något som du inte liksom tänker på, för det är obehagligt att tänka på det. Hej. Hej. Stig Larsson, jag ska lägga sig in, men jag ska först till Gun för forskningen. Alltså, livet blir liksom mindre och mindre för de flesta. Det krymper, du får liksom svårare att gå, svårare kanske att andas och äta. Och de flesta du känner kanske stryker med mer och mer. Så din tillvaro blir liksom, får mer och mer skugga, mindre ljus. Och då blir det också till slut din inställning i förhållande till det. Kanske till slut blir så att det blir lättare att dö. Jag hoppas i alla fall att det är så. Och då är det ju på något sätt visst inordnat. Men just när du är då, inte kanske mitt i livet, men ändå upplever du det som att du är mitt i livet, så är det naturligtvis väldigt, väldigt svårt att liksom acceptera det faktum att du ska dö. Där. Men alltså, vänta. Yeah. Det här är ju mest fysiskt påfrestande jag gjort sedan min hjärtoperation. Alltså, jag har ingen lust att riskera livet. Jag skulle säga att han hade en rejäl dostur när han överlevde sin hjärtoperation. Han var verkligen en hårsmår från döden. Ja, men han klarade sig. Ja. Det är så typiskt Stig liksom. Åh,
Mina damer och herrar, Stig Larsson! Han är mångsidigt begåvad och mycket produktiv. Han är författare med flera romaner bakom sig. Han är lyriker, dramatiker och regissör. En kultfigur som inte lämnar någon oberörd, lika älskad som avskydd. Det är naturligtvis att bli världsberömd. Och framförallt att bli odödlig. Alltså mitt mål ungefär när jag var så här 11. Så det var här va. Jag var 12 år och jag hade gjort något bus. Så jag skulle inte få ha fest hemma. Alltså sån här hippa som jag kallar. Och då hade jag sett La Strada Fellini på tv. Och mamma tyckte när Anthony Quinn gick ut i vattnet. Hon trodde att han skulle ta livet av sig. Han går ju sen tillbaka. Men visste inte jag. Så då tänkte jag, jag hämnas mina föräldrar. Jag tar livet av mig. Så jag gick ut här. Det är extremt långgrunt. Det är liksom typ 300 meter ut. Jag gick ut med kläderna så här, det blev ju blött och kallt. Så efter jag var uppe här vid knäna, går ju fortfarande inte att dränka, sig jag. Så jag tänkte, nej, jag går tillbaka. Kommer jag upp hit då? Så kommer en liten pojke, så kanske 6 år, med en trädgren. Och kommer emot mig så här, allvarligt, så här, som bara barn kan vara. Eller barn kan inte vara så här liksom. Kommer han emot mig med en trädgren och säger, jag ska döda dig. Och jag blev fullständigt livrädd och bara sprang hem. Sen har jag aldrig försökt ta livet av mig. Nej, det är otroligt långt runt här. Medfött klaffel som har blivit värre. För varje gång som man får hjärtsvikt eller hjärtinfarkt så förvärras klaffelet. Mm. Till slut så är det nödvändigt att byta eller göra någonting åt. För annars så riskerar jag att dö nästa gång. Tjena Danny. Jag ska in och operera mig imorgon. Nej, det är ju meningslöst att vara nervös. Jag måste försöka vända det här till någonting positivt. Jag är ju en ganska rationell person. Du vet, de sågar upp bröstkorgen, va? Så jag får inte bära någonting och jag kommer att vara ganska risig helt enkelt. Jag ska till Karolinska.